klipper jeg ut sånn. Okej, hej. Hej och välkomna till Nicoles och Johannas tacos matlagningsgrejsmojs. Kan du bara säga så? Ja, det är sick. Okej. Japp, vi ska idag då laga tacos. Och vi tänkte visa er hur man gör det då. Först måste man ju behöva ha lite köttfärs. Hör du på fel ord? Ja. Det spelar ingen roll. Köttfärs i alla fall. Grönsaker. Vi har bara lök och gurka. Ja, men vi har ju majs och sånt. Ja, det är bra. Okej, så. Öppna den här. Vi ska... tarokula. Oh my god, jag har till och med fel sås. Garlic. Salsa är det. Really? Alltså shit, jag måste... Men det gör inget. Jag måste ha alkoholpåverkan. Vad gjorde du alkoholpåverkan? Visst. Igår var jag ju handlade så jag bara... Kan jag gå ner härifrån? Ass. Säg hej till allihopa. Hej hej. Okej. Okay. Vi tar lite ifrån den där då. Ska vi ta det i mikron först eller? Ja, kan vi. Kan du mikra riktigt med? Ja. Jag är inte så bra på sånt. Du är typ syr. Ska vi se. Här har vi majs. Majsbajs. Det är jättegott. Ja, eller hur? Jag ska nog klippa den lite. Jag har också även köpt en ny kamera som jag tänkte jag skulle börja vlogga med. Den var också på fel håll. Så här ser den ut. Det är en Lexus... Har du köpt fler sådana här shop? Nej, det var bara den. Okej, okay. En sån Lexus... 330 HS. Väldigt bra är den. Här tror jag vi tittar många andra bloggare, youtubers som har denna. Och det blir väldigt, väldigt bra kvalitet på den. Så jag tänkte bara, jag kan köpa en sån så får jag se hur den är lätt att ta med sig och sånt här. Varför köpte jag den? Jag köpte till och med fel tacos. Jag köpte garlic salsa istället för tacosås. Det är ju fucking... Det är ju trögt. Så jag hade en gammal tacosås. Jag tyckte att det var gammal väskor. Som gammal lök. Nej, det var inte gammal. Men nej, det finns ju en ny lök. Gör det? Jag sa det. Är det något lite? Du kan slinga. Mina gröter blir också lite gamla slängda. Här har vi. Oj. Ekologiska. Oj. Ekologiska.
ekologisk rödlök. Ekologisk grönlök. Grönlök. Kalle, jag typ köpte sådana salta pinnar så himla gott är det. Ta den en blad i maten. Salta pinnar. Vad lite med grejen ett tag. Var det för lite? Men ta mer. Så köpt. Eller jag. Eller jag har fått mer sätt då. Vad är det nu? Tack, det är bara jag som tar så mycket. Om du säger så. Så? Ja. Så mycket. Ja. Jag tar typ asmycket då. Okej. Det blir extra gott då. Jag hatar sånt. Nu måste man lägga det på andra hållet. Där var det. Kolla, det var en sån plutt där. Ni kanske vill komma lite närmare så ni ser. I underbart skäm. Så skulle de ha något mat. I underbart skäm? Ja, då var det någon som sa så här bara. Åh, oh, vad är så äckligt det här köttet, det var helt blodigt. Alltså det här är inte blodigt, det var det rått. Ja, men det är så det ska. Ja, jag vet, men det var inte så bara, åh, det är lite blodigt. Det var Antonio. Ja, det var det. Jag kan bli arg ifall han ser det här videoinlägget så jag säger det. Han kommer aspiska upp. Så inte det går sönder nu. Okej. Nu ska vi berätta lite hur man gör då, okej. Eftersom att det har tagit lite längre tid nu, bara för att vi inte hade tinat själva köttet och det, så betyder det då att vi tinade det i mikron. Och sen nu så har vi lagt på den här i stekpannan. Och nu delar vi den. Och sen så låter vi den, den ska ju inte vara röd, för er som vet. Utan den ska vara brun. Det ska ju stekas hela. Ja, absolut. Det ska inte vara något rött, för då är det liksom fortfarande rått. Och så, då ska vi då vänta tills det har blivit brunt. Så här ser då köttet ut nu. Jag bara flyttar runt den hela tiden. Det är inte lätt att göra en matlagningsshow. Nej. Cred till Per Moberg och alla andra. Ja, precis. Så. Nästa gång ska vi säga till Sveriges bästa kock. Ja. Så jäkligt duktigt. Jag liksom berättade att det ska vara genomsnitt. Ja, eller? Det är verkligen hög nivå på oss. Ska jag ta några skärbrädda och skära dem här? Skärbrädda och många. Ja. Så. Finns det några vassare än de där? Ska vi ha en skruvass? Ska vi lägga alla grönsaker i en och samma så vi behöver inte bista så mycket? Okej. Okay. Eller nej, vi kan lägga dem om vi. Vi kan lägga typ löken behöver vi inte lägga i en. En och samma. Vad ska vi ta på några för att lägga i? Jag hittar inte så bra. Ta vilken du vill. Ska jag ta några skålar här? Ja. De där blå. Mm. Det ska bli gott. Ja, eller hur?
universitetet faktiskt på det där stället för dåligt. Ja. Där på campus. Ja. Mm. I Hjälmladen, inte det? Mm. Jag ser det här med det där. Ja. Så. Det var lite fort. Ja. Ja, precis. Så, vad har ni gjort idag? Let me know in the comments below. Det känns det som folk tittar på oss nu, bara för att vi har kameran igång. Ja, precis. Det är inte jättemånga som kommer att kolla på dig själva när det är lite. Ja. Det är inte jag vanligt, det var mig. Tänker du att titta på dig själv sen? Ja, ju. Hur känns det? Ja, det känns det sen. Oj, du kanske vill ha ringar? Nej, jag vill. Spelar det någon roll? Nej. Det är så lyckligt. Alltså rödlök är underbart. Jag vet. Det är det enda som passar typ till själva tacos. Jag vill inte äta de här fetten. Så. Nej, det dör du Keo. Nej, jag vill det. Ja. What? Nej, jag dör inte. Hon kanske får ont i magen. Jag vore onödigt. Jag tar lite över till dig innan. Ja, eller hur? Du sitter och lagar mat då. Ja. Det hade varit så. Mm. Ska då köttfärsen sen se ut. Inget rust, bara brunt och klart. Här har vi då lök, majs har vi på gång. Där. Och gurka. Oh my god. Nu är jag steka. Mm, det är majs. Ja, jag vet, jag älskar majs. Och min Pepsi. Och min nya kamera är på laddning också. Som jag ska börja filma med sen. Move, cat. Move, bitch. Här filmar din röv. Katten! Oj, så snygg röv i de här hängbrallorna. Aj, Cleo, ditt duschfär. Åh, nej! Douche cat! Så vad gör man inte, Cleo? Sen när allting är välstekt så häller man i en deciliter vatten eller typ en halv deciliter vatten. Så. Sen är det också viktigt att vi har
själva taco kryddan. Nu skulle jag göra den här fastnade där uppe. Så drar man av själva locket så här. Och sen... Det är lite gott. Sen häller man på och rör runt. Det ska bara bli så där. Och rör runt tills allt har kommit, all krydda och sånt har kommit på, all köttfärs. Sen är det klart. Så jag kan ta lite mer vatten. Oh shit! Så. Nu börjar det bli klart här då. Sen vi tar fram en grillfil också. Grillfil är viktigast. Och majs och lök. Framförallt för mig. När man ska äta tacos ska det vara allt på själva tacosen. Inte bara typ köttfärs och ost som alla andra äter. Liksom. Det är slesigt. Sen är det också viktigt att ha tortillas. För att annars kan man inte äta tacos. Fast visst, man kan ju ha såna, vad heter det? Du vet såna. Ska vi ta den? Nej, inte den. Vi tar den andra som är här. Eller så, så kan vi använda såna här, ni vet. Vad heter, du vet de där som är de här knäckebrödsaktiga. De som, alltså, ser ut så. Ja, de. Ja, de. Sådana kan man äta också. De är inte så jättegoda. De är svåra att äta. Ja, precis. Det var bara smäck. Alltså, det störs hela tiden. Så. Sen är det då själva tortillasen som ska varmas. Hur gör man nu då? Mikro, kanske. Ja, men vi har på öppna. Vi la en liten lilla. Du tror jag satt 10 minuter med den här förra gången. Problem! Kan du inte öppna? Vad gör du? Ska du bada? Say hello to the audience! Må, jag heter Cleo och du med huvudet. Ja. Det är tråkigt som finns. Du lät att du smakar.
ibland har det så jävla gott. Det är typ easy, du vet, så du är asgott. Hör ni vad hon gjort? Låter du så snygg själv när du dricker? Låter jag också? Eller? Men vänta! Stå så mycket ut. Kan vi se? Okej, vänta. Nej. Eller vad var jag som lät? Lät jag någonting? Nej. Jag är något djur. Så. Okej, sen... Du har inte varmt om än, va? Nej. Jag kan använda samma kallagrön som kan finnas lite disk. Precis. Disk, jag tror att det är disk. Jag måste rapa här då. Ja. Jävla rap. Lät. Det lät värre än den där klubben. Du har planerat här med mig. Den är inte varm. That's hilarious. Ja, precis. Ja, mina föräldrar kan stöda. Nej, de tillhör en annan generation, Nicole. Ja, inte vår generation. Nej. Jag vet fan vilken generation. De är för dem som var i stilen. Just det, där har mamma nu köpt en fast nej. Som det är ut som då. Men det är de. Till de som köpte det grej. Och det är en bil det. Wait, jag är bara att du borde filma maten i fem. När allt är klart så lägger man på själva tacos tortillan fint så. Sen tar man lite majs. Lite majs, lite gurk. Kan du verkligen grönsakerna så namn? Ja. Det är väldigt tufft. Och lite lök. Som har luktat illa i munnen sen. Mm. It's nice. Ser du? Ser ni? Så gott det ser ut. Hur gammal är den här? Vågar jag ta? Ja, men det tog på förra veckan. Jaha. Och sen tar man lite sås. Inte den som var med garlic, utan den riktiga tacosåsen. Sen tar man lite gräddfil och it's done! Tack och hej Lefstay, det var allt för våran tacos matlagning. Hoppas ni lärde er någonting och att ni gillade den. Nu ska vi äta. Hej då! Och vi ses i min nästa video. Hej då! Jag har något att klippa hemma.